Han har varit rankad 600 i världen. Han krossade allt motstånd i gruppspelet igår. Här kommer han, Filip Bergevi! Ja, Filip Bergevi, vilket intro vi har här i TP Gardell Open RQT. En av två indiens svenskar, Filip Bergevi. DC-spelaren Filip Bergevi som... ja, affischnamn här i tävlingen. Filips motståndare i den här semifinalen är en kille som bara är 16 år gammal och har kommit hit ända från Namibia. Den enda icke-svenska spelaren i startfältet som igår tog sig igenom gruppspelet och skrällde. Han har sin bas i Södertälje med legendaren Jarko Müller. Han heter Conor von Schalkwijk! Ja, vilken introduktion Namibia-sonen får här. Conor von Schalkwijk! Som Patrik Lagan sa det, tränas under Jarko Müllers ledning. Ja, det ska bli ett sant match här. Den sista finalplatsen ska bokas. Vi har en spelare som ska möta Jonathan Rida i finalen. Ja, vilken stämning vi har här i RQT. Det är otrolig. Och där är matchen igång också. Det går för fort här. Schalkwijk som servar. Conor visar varför han har tagit sig förbi gruppspelet och gått till semifinal. Du, fansen undrar, kommer vi ta ett ord med Jarko Müller under sändningen? Det kommer vi definitivt. Oh. Riktigt fin rak backhand, Filip Bergevi. Ja, viktigt game här för Conor att få med sig, så han inte halv 3-0-3 i baken. Oj, vilka fötter. Prov på riktigt fint fotarbete. Nej, det har mest varit frallor. Det slinker ner det med. Gudarna veta. Vilken boll! Oj, vilken boll. Filip Bergevi, dubbelbreak 3-0. Ja, Jarko Müller, tuff start såklart för din adept. Men vad måste han ändra här, skulle du säga, inför, ja, men inför det komma skall? Ja, precis som du säger, tuff start. Jag tror att min spelare behöver bara få in lite flera bollar i banan. Jag tror att han är lite nervös i början. Ja, vi ska släppa dig här så du kan säga det här, ja, till Conor nu. Ja, exakt. Så inte bara säger det till oss här nu. Ja, vi tack Jarko. Han får exakt. Lite svårt för svårt Conor att coacha. Att fatta. Också när han fattar svenska. Och det öppnas en vatto i hallen. Ja, det lät den som att börjar den vatto. Börjar öppna en citronvatto med, är det koffein med i det extra här? Koffein i. Det behöver Julius om man ska överleva den här natten.
Det är natta pass på gång här i RQT, eller hur Julius? Från att ha gjort det väldigt, väldigt bra sist så är ni ännu mer varma i kläderna och att man faktiskt får chansen liksom att spela in sig i matchen och också tittarna får chansen att liksom se lite längre. Hemma som inte vill gå och lägga sig i dessa tider. Nattklubbarna ja. Är stängda, då får man titta på tennis. Ja, jag tycker att det är suveränt och då kan jag vänta lite med att städa banorna ikväll och få göra det nattetid. Tycker jag är mysigt. Du, nu lämnar vi över till Alexander. Ja, samtidigt Julius så såg vi här att Filip tog första set med 4-0 och bara en sista fråga här. Indiensvenskarna i en final i RQT-hallen, det vore väl en drömfinal här? Ja. Nej, det är bra. Ja, Filip fortsätter att spela drömtennis. Typ så. Pass på grekiska. Är det afrikan som han pratar om? Mm. Enligt Filip Mård. Lottingskungen. När man ser en surva, det ser alltså väldigt naturlig rörelse och så, men det ser ju väldigt... Den är väldigt flack och likadan varje gång. Han använder inte benen så mycket framförallt. Lite Bernard Tomic i den serven. Ja, lite så är det faktiskt. Ja, Filip har ju en väldigt stark backhand. Sen kan det vara att han tycker att Connors servar där är sämre. Spela servvolley. Ja, och break direkt för Filip. Oj. Ja, du ser vilka servar. Oj, vilken vinkel. Det här bränner inte Bergby. Nej. Stabilt, 40 lik. Oj, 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 oj. Oj, servolley från Bergby. Han har smygscoutat Christian Samuelsson lite. Ja, exakt. Lackno. Pune, Lackno. Han har varit lite överallt. Goa har han varit också. Eller Lucknow, så kanske man säger det. Ja, där är det väl slut. Där är det slut. Och vilket råd för Bergby som är klar för final. Och tror att han brida. Det blir en hel indisk final, Patrik. Ja, det blir en hel indisk final. Drömfinal i RQT-hallen. Ja, Ragan, spring ner och gör intervju nu. Släppa gem, det är onödigt, eller hur? Rika bra att vinna fort. Drömtennis? Ja, men jag tänkte, jag hörde här sist ni spelade TP Open så slutade ni klockan 2 på natten. Ja. Jag skyndar på lite den här gången. Ja, lite schysst mot oss, speciellt som att finalen sen är bäst av 5 set. Ja. Ja, men jag kände mig riktigt avslappnad i den här matchen och träffade bollen dit jag ville ha den. Ja, inte bara den här matchen, utan du har ju spelat, alltså, du har väl inte tappat set ens i din TP Gardell Open-debut. Men nu blir det en hel indisk final. Ja, men det är kul. Vi har tränat tillsammans i 5 veckor i sträck, så det blir någon timme till här på banan. Ja, ni kan ju varann utan och innan förstås efter de 5 veckorna. Vad ska du göra nu? Det är damfinal och vad gör du under tiden? Nej, men stretcha lite, kanske käka lite mer frikadeller där uppe och sen ladda för finalen. Alltså, hur goda är inte de där frikadellerna här på RQT? Ja, de är grymma. Alla borde testa dem. Ja, de borde komma hit bara för att käka frikadellerna. Exakt. Jaha, vi släpper dig. Ett stort grattis. Filip Bergevi! Tack, tack.